Det blir det. Här har saken. Vad fan kan man tända åt dem? Ja. Här har Jimmy lite lasagne eller vad det heter. Fruktcocktail. Bort som har stått där i typ 4 veckor. Ja. Nej, men i alla fall. Nu kan man liksom så här lyfta bort. Ja, ni ser lagret här. Nu ska Jimmy äta. Nej, för fan, droppa inte den där skiten på golvet. Det är fräscht. Vi ska ha krig här inne nu så han ska bli myra. Nej, hallå, du droppade. Ja, börja sen. För helvete. Rasism mot lite kloss. Man kan leka med maten. Kloss. Det ser ut som järnsubstans. Ät skiten. Nej. Kloss. Nu måste jag tvätta mina händer. Det var allt och det här kommer upp på YouTube sen.